Nu var Anders där, jättekonstigt intro. Fast det är lite roligt. This is called a neuralizer. This is called a neuralizer. Det här på intro blev jättekonstigt. Hur som helst, jag hoppas att ni mår superbra idag. Alltså jag har längtat och längtat och längtat efter att göra den här videon. För att jag antar att ni, precis som jag, har sett att det finns såna här videos på YouTube och TikTok, på Instagram, som är ett crazy viral transformation. Ni vet, vissa av de här makeoversarna, heter det så i plural? Man tror ju knappt att det är sant, eftersom att de verkligen förändrar sin ansiktsform, storleken på ögonen. Vissa stoppar in typ löständer så att de får ett helt annat leende. De stoppar in grejer i näsan som gör att den blir spetsigare eller att den blir på något annat sätt. Och vissa bygger på näsryggen. Sen så förstår jag att många av de här använder ju också filter. Alltså i slutet när de har sminkat sig och gjort alla de här makeup hacksen, så använder de filter som gör att de får ännu mer V-formad ansiktsform och kanske lite större ögon och förändra näsan och sånt där. Men oavsett så är det så fascinerande att bara se den här personen förändra sitt utseende på det här sättet. Och det här har jag tänkt att vi ska testa idag. Jag har köpt så mycket roliga grejer. Det här är någon typ av facelift. Ja, här är secret lift. Massa små grejer till näsan, linser och doodoo label står det. Doodoo. So here you can see me before and then you can see me after. Och här kommer en brasklapp. En snabb liten parentes bara, två grejer innan jag sätter igång. Och det första är att i den här videon så är alltså inte målet, syftet med den här videon är inte att jag ska försöka sminka mig så att jag ser ut att vara en annan etnicitet. Alltså jag försöker inte att sminka mig så att jag ska se ut att vara från Kina eller att jag ska se ut att vara från Sydkorea eller någonting sånt där. Utan jag ska bara testa makeup hacks. Jag ska testa lite såna här gadgets som är vanligt förekommande i den här typen av videos. Och för det andra, nej, jag uppmuntrar absolut inte någon, ifall någon blir orolig. Herregud, vad ska alla 14-åringar säga som inte ser den här videon? Tänk ifall alla tror att man måste tejpa sitt ansikte. Absolut inte, jag tror vi snarare kommer se att det här blir ganska absurt och att det nog inte är så himla bekvämt. Det här är mest en video för underhållning, det var bara det jag ville säga. Nu går vi vidare. Är du ledsen? Nej. Ser ut. Ja, nej. Det första som jag ska göra är att sätta fast den här på näsan. Det här är ju en liten plastgrej som ska trycka ihop näsan så att den ska bli smalare. Innan jag börjar så måste, herregud, innan vi sätter igång så ska jag ta en förebild så att vi har något att jämföra med. Okej, nu har vi en förebild. Men alltså det här kommer ju inte fungera, det vet ju jag, för att den här klämmer ju på ett ben. Det här är ju ett ben här, det kommer inte göra så att benet blir smalare. Nästa grej som jag tänkte att vi ska testa är den här. Det här är ju alltså den här ansiktstejpen. Just det, har ni sett mitt partytrick förresten? Jag har ju en otroligt elastisk hals. Lite orolig att den här videon blir demonetized på grund av för sexuellt content. Så jag får sluta med det här. Då fäster jag först den biten här. Det är otroligt mycket som händer på mitt öra här som ni ser. Jaha, den här, oj okej, det blir, ser ni att den är liksom elastisk? Jag känner att det spänner här. Men jag vet inte om jag ser någon skillnad. Oj, hörde, jag måste ta av den här, aj. Det här är inte så bra när det är väck så här. Vi går vidare till nästa tejp. Det här är en helt annan med snören som man ska spänna bakom huvudet. Jag vet inte vem där ute som behöver se det här, men så. Där. Och sen ska man hålla så här i 30 sekunder. Och så tar vi den sidan. Oh my god. Oj. Nej men gud, det här känns nästan som att min käklinje försvann. Nej men gud, jag måste tejpa upp det här nu också tror jag. Det är verkligen som de säger, man fixar en sak, då ser man något annat. Ja, ska vi lyfta ögonen också? Mm.
Jag tejpar för mycket tror jag. Jag kan inte stänga det här ögat. Vad hel samma sak om jag och avbryter mig själv i min egen video. Jättekonstigt. Men det är för att berätta att nu, idag när du ser den här videon, ifall du ser den samma dag som hela gruppen, den 5 november 2020, så har jag alldeles nyss, för bara 10 minuter sedan, skickat min tredje bok till Trick. Jag kan tänka mig att vissa av er tänker så här, men gud, det här är missat, har du hållit på att skrivit en tredje bok? Medan andra kanske tänker, det räckte med de två första. Och gud vad otrevligt. Ja, men så här, jag ska försöka göra en jättelång story väldigt kort. Jag har drygt ett och ett halvt år ungefär jobbat på ett bokprojekt, skulle jag vilja säga, snarare en bok. För det här är inte en bok där du läser sida upp och sida ner, utan det här är ett bokprojekt som jag har jobbat med i ungefär ett och ett halvt år. För att ni vet att jag tycker om listor. Ni vet att jag älskar planering. Jag är väldigt så här och håller på och organiserar och strukturerar. Jag tycker ju om sånt där. Ni vet att jag tycker om bullet journaling mycket. Men jag har inte gjort någon bullet journaling video, så inte pratat om bullet journal på hur lång tid som helst. Och det är för att det jag älskar med bullet journaling är ju planeringen, skriva listor. Jag tycker att det är väldigt fint, och framförallt så tycker jag att det finns så mycket smarta system. Ni vet, när man har en sån här bullet journal så skriver man ju, man kan ha såna här health trackers, man kan skriva listor på böcker man vill läsa eller filmer man har sett eller serier man vill se. Man kan klistra in grejer i sin bullet journal, man kan ha en period tracker så att man håller koll på sin mens, så man kan liksom få in lite så här biohacking. Ni vet, jag älskar alla såna här smarta system med bullet journaling, men det tar så lång tid för mig att sitta och illustrera och rita, för man vill ju få det fint och man vill göra raka linjer. Och det blir inte så bra, och jag har inte tålamodet. Jag vet att det inte är någon tävling, så här, vem kan ha den finaste bullet journalen? Det är det ju inte, men man vill ju att det ska vara lite gulligt och lite fint och sådär. Och så blir jag bara irriterad när jag inte får till, och så drar jag ut en sida och så fortsätter jag på nästa. Och sen så blöder pennan igenom pappret och så blir jag jätteirriterad, ni förstår. Man kan ju bli helt tokig på sin bullet journal. Och det jag har funderat på sen flera år tillbaka, så säkert den här tanken väcktes för kanske 3 år sedan, så började jag fundera på, kan man inte bara köpa en bullet journal som jag bara kan få färglägga och fylla i? Alltså, för jag vill ju planera, jag vill ju använda de här trackers och coola system, och det finns säkert ännu coolare grejer som jag inte ens känner till in the world of bullet journaling. Men jag hittar inte någon. Men som man brukar säga, händig kvinna reder sig själv. Jag gjorde den här boken. Ja, nu har jag gjort den. Och det är alltså den som går till tryckeriet idag. Jag har gjort en bullet journal som redan har ett färdigt ramverk som man bara kan skriva i. Den är inte kopplad till ett visst år. Den är inte kopplad så att man måste starta i januari, utan man kan starta precis vilken månad man vill. Man kan köpa den här och använda den vilket år man vill. Jag har bara planerat själva ramen, och jag har tagit mig friheten att gjort som ett tema för min bullet journal. Den går ju som sagt till tryckeriet nu, så att jag har inte någon fysisk bok att visa er, mer än att jag har en länk här under videon som du kan klicka på för att komma till Adlibris, för där kan man förbeställa boken redan nu. Det här temat då? Jo, jag hade först en tanke på så här, alltså när jag började med den här bullet journaling, det var ju 2018, då tänkte jag så här, det här ska vara en bullet journal som ska hjälpa alla att effektivisera sin vardag, man ska bara maxa tiden, eller, och sen så tänkte jag, nej, det här ska vara liksom karriärs bullet journal, nej det här, ja, ifall du ska ha karriär och du ska plugga och så bara hur man maxar, och sen kände jag, nej, vet ni, det sista jag vill är att tänka på sånt där. Jag vill ha en bullet journal som varje dag, som varje vecka, som varje månad, som hela året påminner mig om att ta hand om mig själv. Som tipsar mig om yogaställningar, som tipsar mig om meditation och spellistor, och som påminner mig om att så här, ta dig tid för den där ansiktsmasken, eller drick en god kopp te. Eller sätt en sån almanacka som påminner mig som har köpt den om att så här, glöm nu inte att boka in din återhämtning. Det här är en sån bullet journal. Jag har gjort det. Och jag har skrivit ut några sidor här. Det är ju inte alls lika kul att titta på de här utskrivna sidorna. Men jag vill bara visa er lite stilen, för att alltså det är så jävla fint. Jag ville verkligen att den här bullet journalen skulle vara klassisk bullet journal stil på illustrationerna. Så jag tänker att jag kan visa er någon. En sida i den här bullet journalen är en så här self-care bingo. Där du under en helg eller vecka ska försöka kryssa av så många brickor som möjligt på det här bingospelet. Här har jag skrivit en sida om dagliga affirmationer, en hälsolog, drömdagbok, och så är det såklart såna här veckouppslag och månadsuppslag och årsuppslag, för det här är ju en
bullet journal eller kalender eller almanacka eller vad du vill kalla det som du ska använda. Sen finns det också många sidor som är illustrationer som du själv ska fylla i, alltså färglägga, för att det är ändå ett element i bullet journaling som jag tycker väldigt mycket om. Jag tycker om att sitta och färglägga, för det tycker jag nästan kan bli så meditativt att sitta och färglägga. Det är just det där med att illustrera. Så här taggad som jag är på den här bullet journalen har jag inte varit på de två tidigare böckerna som jag har skrivit. Jag ser så mycket fram. Framförallt för att jag själv behöver den här. Alltså jag längtar för att jag måste själv börja fylla i. Jag älskar den här bullet journalen som vi har tagit fram. Ja, så jag var bara tvungen att avbryta mig själv i den här videon för att berätta de här roliga nyheterna för er. Vill ni förhandsbeställa boken så är det bara att klicka på länken här under. Där kan ni också se omslaget. Det är en gördel som du kan ta bort. Alltså den här bilden på mig, den kan du ta bort. Så du behöver inte ha en bild på mig under hela året. Utan det är jättefin. Ja, okej. Okay, ni kan kolla själva. Nu återgår vi till videon. Den är jättebra. Alltså ni ska se mig. Den är jättebra. Ja, men ni ska se mig i slutet. Oh my god. Ni kommer få en chock. Okej. Okay, puss. Jag försökte göra ett så kallat foxlift. Nu har i alla fall blivit dags för linser. Och jag har köpt såna här cirkellinser som de brukar använda i såna här videos. För att jag tror att det gör att ögat ser större ut. Men jag vet inte riktigt. Den här är jag nervös över. Det här är nämligen små grejer som jag ska stoppa in i min näsa för att få en, den ska bli liksom mer lite så här uppåt så. Hur gör man? Nej, jag får panik. Oj, kolla min näsborre. Nej, jag får panik. Usch, jag tycker det är jätteläskigt. Fy. Okej, de är inne nu. Nej men gud. Åh gud, vad obehagligt. Nej. Jag känner att det här ögonbrynet är högre upp än det här. Jag ska försöka tejpa till det lite grann. Nej gud, det känns så konstigt när jag kollar mig själv i spegeln. Men samtidigt så går det så fort att vänja sig vid sin nya spegelbild. Gud vad obehagligt. Vet ni, jag gör en liten snabb sminkning. Bara för att jag är så nyfiken på att se hur oblöva äckligt det blir det här. Kolla på tejpen. På det här väcket, oh no. Jo, jag är så nyfiken på att se hur jag ser ut med smink. Med allt det här tejpen och grejerna i näsan och allt. Fan också. Nej, vet ni, jag ser verkligen ut som de här dumma Instagram-filtrerna. Fan också. Jag säger fan också för att jag känner mig inte ful. Min telefon ser inte ens att det är mitt ansikte längre. Åh, herregud, vilken skillnad. Oh my god. Men gud. Alltså när man ser, vet ni, det här är så himla sjukt att jag har vant mig vid min spegelbild nu. Att, för att nu när jag tittar mig i spegeln, absolut, jag ser ju att det är massor med tejp som sitter här och det ser ju konstigt ut. Och jag ser att jag har linser på mig. Men annars, alltså jag har verkligen vant mig vid min ansiktsform nu. Jag tänker inte att jag är liksom uppdragen här på något sätt. Nej, vad läskigt alltså. Gud, vet ni, den här videon tog mig någon helt annanstans än vad jag trodde. För att när jag började filma den här videon och när jag liksom planerade att filma den här videon. Då tänkte jag så här, ja men jättekul, ni vet, förut så sminkade jag mig till en sån här Foreo ansiktsredgöringsgrej. Jag sminkade mig till pentroll, jag har gjort mitt hår till en julgran. Alltså ni vet, jag har gjort sån här knäppa grejer. Så då tänkte jag att så här, men det här är också sån här knäpp sminkning. Nu ska jag göra så här galen transformation. Och jag tänkte ju bara att det kommer se ut som att det blåser. Det kommer se ut som att jag har fått en stöt. Det kommer se galen. Medan typ, så har jag suttit här när jag har sminkat mig och filmat och bara... Det här är så jävla viktig läxa. Vet ni att när jag tog den här första bilden, när jag tog det här fotot för 2 timmar sedan, då kände jag inte ett dugg att jag var hängig i ansiktet. Det var inget fel på mig här innan. Medan nu när jag jämför de här två bilderna så känner jag bara, åh gud, den här förebilden, men gud vad det hänger. Och det är asmörkt. Oj. Jag sitter här och berättar för kameran att jag känner att jag ser ut som ett Instagram-filter. Och att det typ gör mig lite ledsen. För att jag trodde att den här videon skulle bli så här, att vi skulle sitta och skratta åt resultatet. För att jag skulle se galen ut och sådär. Men istället så nu sitter jag och kollar mig i spegeln. Och tycker typ att jag ser fin ut.
Och jag tog en förebild innan jag började hålla på med det här. Jaha. Och nu när jag jämför före och efter så tittar jag på förebilden och bara, men gud vad det hänger. Förstår du? Att jag trodde ju att att jag i slutet av den här videon skulle skratta åt så här, nej men gud vad knasigt det blev här. Medan det blev tvärtom för mig att jag tittar på första bilden och bara, men ew. Det blir samma sak när man använder Snapchat-filter, tänker jag. Att en person som kanske aldrig har reflekterat över sin spegel, alltså så här, man har aldrig haft någonting emot hur man ser ut. Men sen när man börjar använda de här Snapchat-filterna så bara, oj vad, när man liksom drog upp lite här och när man har lite, att man börjar föredra den där bilden på Snapchat. Ja, jag fattar hur du menar. Och jag har ju sett, vet du, det här programmet Botched som jag älskar. Mm. De plastikkirurgerna där, de har ju berättat att folk kommer in med selfies på sig själva som de har tagit med ett Snapchat-filter och säger, jag vill se ut så här. För att man föredrar det där Snapchat-filtret. Så att jag blev bara så himla tagen på sängen. Så jag tycker att det, jag skammar inte någon som gör plastikoperationer. Alltså absolut inte. Jag har inte ens en åsikt om vad andra gör med sin kropp eller med sitt ansikte. Alltså alla får ju precis vad man vill. Jag tycker ingenting. Jag blev bara så himla tagen på sängen utav min egen reaktion. Och jag blev liksom lite ledsen utav den. Att helt plötsligt började jag tycka att det här var ett hängigt ansikte. Men en viktig lärdom, tror jag. Ja, för mig blev det verkligen, alltså det här är inte en revolutionerande tanke. Det är ju klart att många innan mig såklart har förstått att det inte är så himla bra med Instagram-filter och att det är klart att det sabbar liksom ens självbild. Men för mig blev det jättetydligt nu, för jag trodde verkligen att jag skulle sitta och skratta nu. Alltså åt det här, men det blev snarare att jag blev ledsen över förebilden. Så jävla mörkt! Och det är mörkt. Men viktigt! Viktigt att reflektera över det här med filter och sånt där. Vad är det där? Något som ska göra så min näsa blir smalare. Va? Ja. Var kom det där ut från näsan? Ja. Men gud, vad har du i näsan? Men herregud, vad grejer du har. Ja, jag tar på halsen också, Anders. Oj. Det är ju jätteont. Oj. Shit, vilken plot twist i den här videon, hörni. Jag hör jättegärna era tankar, så det här är en viktig diskussion. Jag kan liksom inte föreställa mig hur det är att växa upp med det här. Ja, jävlar alltså. Men hörni, vi avslutar videon här. Jag ser fram emot att läsa era kommentarer. Vi säger så. Ha det bra.